Ännu en säljakt. Den här gången har äntligen Stefan erkänt att han också hörde dem. Men här är inga sälar. Jag träffade till och med ett gäng som frågade om sälarna var det här hållet eller andra hållet. Jag hade rätt igen. Vi hittade inga sälar, men en hummer. Vilket bra det också. Mm. That same generation, Carter to a lesser degree, but thankfully there are ways to show the other stuff. You can see how adult referential some of the old Sesame Streets were, you know, the stock on Alpha Beat Radio. Men det är Santa Monica i alla fall. Santa Monica Santa Monica med Henrik. Vad händer då? Vi har en karta av LA. Vi var... Vad kostar den? Ingenting, det var gratis. Ursprungligen också. Den har kostat 495. Vi var hos en snubbe som frågade efter en LA-karta. Och sa han hade ingen. Så gick vi och kollade på hans broschyrer och så när vi skulle gå därifrån så gick på sidan, kanten, så var den här använda jäveln där. Tänkte jag, ja, den tar jag. Det stod ju ingenting. Så när vi gick vidare så kollar man så var det där var visst en prislapp på den. Men nu har vi en karta i alla fall. Det är bra.
är vi nu, Stefan? Venice Beach. Var är vi nu, Stefan? Venice Beach. Var är vi nu, Stefan? Va? Detta heter. Var är det nu? Venice Beach. Ja, det är på... Eller... Beach. Ännu ett sjaskigt motell. Precis vår stil. Ja, vi har high speed internet. High speed i vilken hastighet är det? Vad fan var det nu? 1, någonting ner. Nej, upp. Och 3 någonting ner. 3 någonting ner. Ja. Men det var i 2 sekunder så lägger det av. Men det är tur att vi liksom har valt ett sånt här bra motell där med high speed internet. Ja. Och pool. Pool, fast utan vatten. Men det behövs inte. Jag behövde det vattnet till någonting annat. Ner till kranen. Till kranen. Det luktar som en pool i alla fall. Vad gör du? Jag skickar Baywatch-filmen till Marcus. Ja, just det. Vi har varit i LA idag. Och ja, vi har spelat lite beaches där. Dels i Santa Monica och dels suttit i bilkör Venice Beach. Suttit i bilkör, ja. Kört. Skulle se Hollywood-skylten, ja vi såg den men vi hittade ingen parkering. Ja, Stefan blir irriterad så. Ja, det var lite som jag hade tänkt mig att trafiken skulle vara i LA just där faktiskt. Ja. Det var därför jag inte ville vi skulle åka in. Men överlag, vad tyckte du om det? Jag var glatt överraskad. Jag trodde det skulle vara skit. Man har läst så mycket att det går inte att gå i LA. Det är bara bilen som gäller. Och nej, fan, jag tycker det var fint. Jag tänkte med på vägen därifrån upp hit. Vi är i Barstow nu. En liten... Barstow. Okej. Typ en liten ökenstad. Vi har till och med på vägen upp hit pratat om att kanske beroende på vad vi hinner åka ner till LA igen och bo på ett restaurang där. Och bara bo på playan en dag eller 2. Ja. Trött. Ja. Först var jag trött när jag kom hit. Jag tog den första ölen. Jag var pigg. Jag tog 2 mer öl. 2 öl till. Mar. M-O-A-R. We came wrong. Så blev jag trött igen. Ja. Jag ser en säl. We came wrong. Den lilla säl. Jag har en säl. Var är den, Henrik? Var är den? Jag har en säl. Var är den? Ökensälar här. Jag hade rätt igen. Det luktar som Trelleborg. Nej. Ja. Det luktar som LA.